80-åriga företag, så det finns inte många av dem. Om mitt företag skulle anpassa sig och inte skulle komma nya generationer med nya idéer, så skulle det inte finnas här. Man kan alltid hitta på nya lösningar och nya uppfinningar och så vidare. Och det är väl det främst som är styrkan som vi har här. Den stora förändringen är ju det här digitala sprången som vi har nu just. Vi går väl i spetsen helt på automatiseringen i alla dess olika aspekter. Om det nu sen är digitalisering som sådant, eller om det är robotisering eller automatisering eller vad det sen är. Eller utbildning av personal, det är minst lika viktigt.